Hittar en liten kul krabat här hos grannen som hade varit och hämta lite gammal brunnen hästskit. Och nu undrar jag, är det någon som har någon aning om vad det här är för en larv? Det är en av de största larver jag har sett i varje fall. En enorm käft har han att bita med. Kolla. Stor. Någon som kan svara på vad det här är för djur? Vore tacksamt.